avancerar. Vi är glada för att vi gör en bra prestation. En ganska jämn match tycker jag. Bägge lagen har sina möjligheter att göra mål tidigare. Elfsborg har några bra möjligheter i slutet på första halvlek. Vi har några jättemöjligheter i början på andra halvlek. Jag är ganska nöjd med mycket som vi gör, både försvarsmässigt och anfallsmässigt. Kan vi skärpa det lite grann i passningsspelet, öka tempot och ändå förbättra förmågan att inte göra så mycket tekniska misstag när vi blir pressade, så kommer vi vara ett lag som skapar ännu mer målchanser i en sån här match. Så att överlag en väldigt bra match och avancemang, och ser fram emot nästa veckans kvartsfinal då. Tack, Magnus Hoglund. Ja, jag behöver gratulera Kalmar till en bra match och till avancemanget till kvartsfinal. Vi är såklart besvikna att vi inte är där. Första halvlek är ganska bra från vår sida. Vi kommer igång allt eftersom. Efter en, man kan säga att andra halvan och första halvlek är bra. Skapar några chanser då att få igång det flytet och rytmen i passningsspel som vi vill ha. Går in till paus med 0-0, men en rätt god känsla att vi ska kunna fortsätta det vi gjorde på andra halvan och första halvlek och trycka tillbaka Kalmar och kunna avgöra matchen den vägen. Men vi klarar inte att få det gjort utifrån att vi inte har kvalitet idag. I alla fall inte i den andra halvleken, samtidigt som Kalmar också gör det väldigt bra i sitt försvarsjobb och sina omställningar som blir väldigt farliga. Väldigt vassa i djupled som vi fick brottas med ett par gånger där. Och Kevin gör ett par fina räddningar, annars hade faktiskt Kalmar kunnat göra ett mål tidigare. Så att som andra halvlek utvecklade sig, så var där var Kalmar vassare under andra halvleken, tycker jag. Så att, och det gör att vi då inte vinner den här matchen. Så att så är det, är nya tag och hårt jobb vidare. Tack för det. Frågor? Resultatmässigt, Peter, och på en framgång här, vad betyder det? Ja, men vi har sett en möjlighet med Svenska Cupen att få en stark stimulans och motivation i laget tidigt på säsongen. Spela tävlingsmatcher, och sen har vi också tittar vi på laget här, de här tre matcherna, så har vi haft väldigt hög kontinuitet i det. Det tror vi gynnar laget på sikt, att få spela samman och bygga relationer och förbättra det. Det var ju någonting som vi saknar om vi tittar tillbaka för 2015, och det tror jag var viktigt för oss. Och idag fick vi hålla nollan också mot ett starkt lag. Olof Backlinjen gjorde det på ett bra sätt. Vi visste att de hade hastigheten och skickligheten att hota oss, och gjorde det några gånger, men jag tycker ändå att vår backlinje klarade det bra, och det var också första matchen som vi kunde behålla samma backlinje över två matcher. Så att jag tror vi ser liksom resultatet av den kontinuiteten ger oss de här vinsterna. Och det är bra att det bygger på lite självförtroende i laget också. Det är en viktig del. Fler frågor? Då tackar jag för visat intresse. Ande. Det syns. Lycka till på.